Men det är fint. Okej. Okay. Då måste ju typ ta galle som... Alltså du får, det här är som skulpturer. Så det betyder... Galle kom hit. Okej. Okay. Då måste jag precis vad du säger. Fan, det är så trångt. Nej, jag är din docka. Om vi säger såhär. Ja, kom igen. Ja. Jag ska göra vad jag ska göra. Kom men alla ska det skönt. Men hallå, kan jag fråga? Vadå? Får den i röven? Det där skönt. Ja, det är lite bra nu. Jag tycker inte det är skönt. Nej, jag heller. Men jag är det. Vänta, hallå, killar har sin G-punkt i röven, så det är asskönt säkert för er. Nej, det tycker jag inte. Det är skönt. Jo, det är skönt. Lind. Nej, det är bättre att Lind fann mig. Lind. Men kom igen nu då. Jag tycker det är skönt. Ta det djupare för fan. Ta det djupare.